Här har vi då Osudden och badplatsen där så att säga starten kommer att gå. För att garantera säkerheten så kommer det vara så att alla som är med i tävlingen kommer behöva ha en båtlots. Och den här båtlotsen kommer att ta hand om en eller flera simmare. Så du kan gå ihop så att du liksom flera på en båtlots. Antingen så har du egen lots eller så hjälper vi till att förmedla lots. Och den här lotsen kanske vill ha någon typ av ersättning. Du kanske byter lots, du kanske är en lots, en sträcka och så vidare. Och sen så går starten, pang, då simmar vi iväg. Då kommer du att simma här. Och första sträckan, den är fram till Funtabo. Där vi har alltså första depån. Då kommer vi in i depån här. Så då simmar vi in här till kocken. Och när det gäller langning så har du din egen langning. Du får själv ansvara för din egen mat. Och det kommer att finnas möjlighet att om du har bil så kommer du kunna köra bil fram ner till langningen och lämna av. Det är det du behöver. Så att var och en sköter sin egen langning. Och sen när du känner dig redo igen så seglar vi vidare. Så då åker vi iväg. Lotsen går vidare. Och nästa delsträcka är ungefär 2500 meter. Där vi kommer fram till Tonne badplats. Där du får chans att gå in i depå. Och du är samma visa här igen. Du har alltså egen depå. Och kanske är det så att du har haft någon som har varit i andra depån. Och sen kört med bilen bort hit och möter upp och kan servera i nästa måltid. Ja, så den första delsträckan, alltså till första var alltså 3 och 9, den andra fram hit var 2 och 5. Och nu börjar den längsta av alla sträckorna. Den är 5800 meter. Så här sätter vi igång. Så det här blir lite grann av en långkörare. Att simma den här sträckan 5 och 8. Och målet är alltså att komma här till campingen efter 5 och 8. Och här kan det vara så att man är ganska trött, att man kanske måste lägga sig och vila lite grann. Ta igen sig lite grann och ladda för nästa sträcka. Och när vi har vilat lite grann så är vi redo då för att simma ungefär 3 och 8 då till den sista depån. Och här är det lite trixigt här med att komma, så att vi kommer att simma här. Mellan här. Och så kommer vi att komma fram till Toftaholms camping. Så småningom. Så där simmar vi in. Och laddar inför den sista sträckan. Då har vi alltså sista sträckan. Den är 5 och 2. 5200 meter. Där vi kommer att simma. Här kan jag misstänka att man är lite sleten. Men man vet ju vad som väntar. Vi kommer att simma hela vägen. Ända ner till sundet. Och där går vi i mål. Och där är det party. Där väntar de välkomstkommittén. Och vi har klarat att simma. Ja, vad blir det? Det blir inte 22 000 meter. Det blir om man simmar krokigt. Men om du har tänkt att simma rakt så kanske det blir ungefär 21. Så någonstans där kommer det bli.